Sådär, nu har vi påbörjat att kamouflera bort den fula vita kabelkanalen. Hej! Hej gumman! Det börjar likna något. Ja, det kommer en till stolpe. Det kommer en till stolpe. En artificiell stolpe, eller vad säger vi då? Artificiell? Artificiell. Vad betyder det? Ja, det får du googla. Mm. Vad ska man säga? Konstgjord kanske? Alltså det är ju en låtsasstolpe. Mm. Sen fiktiv stolpe. Ja. Ja, men det här blir ju skitballt. Vilken skillnad på att helt plötsligt slippa det vita. Ja. Uh-huh. Sen hade du en idé om att vi ska trolla bort den fula träregeln där uppe lite grann, va? Ja. Vi behöver inte säga nu vad vi ska göra, men vi ska försöka trolla bort den. Så träregeln lite grann försvinner i ett första läge. Och sen när det är sommarlov, då kanske vi ska sikta in oss på den otroligt fula OSB-byggskivan där uppe. Ja. Men det här blir bra. Mm, det blir faktiskt. Det blir jättebra. Ja. Alla dagar i veckan. Vad kul. Hör du, önskar dig lycka till så går jag och svetsar lite på en screenpipe. Ja. Det kan du fundera på vad det är, för det har du ingen aning om. Nej, verkligen inte. Ett skrikrör. Ja. Vi ses. Ja. Hej då. Hallå. Woho! Hej gumman! Gud, håller du på att göra regeln lite, vad hette den? Hette den himmelröd eller solnedgång? Solnedgångsröd? Ja. Nu ser man att det är definitivt den färgen. Ja, vilket ja minne faktiskt, när den torkar blir den mörker. Ja, det syns tydligt att det är rätt färg. Ja, vad kul! Ja, men nu slipper vi den där apfula träregeln. Då har vi bara en apfula OSB-skivan, men det är ju faktiskt sommarlovsjobb. Ja, det där blir skitbra. Mm, det blir det. Tuffa på. Och sen blir det lite stödben till lyktan där, va, så den inte ramlar ner. Ja, precis. Ja. Super! Ja. Vad coolt! Mm. Går ju från klarhet till klarhet. Ja. Super! Kämpa på! Så, nu är den nya lyktstolpen på plats. Och tyvärr hann jag inte med att filma Ella igår. Det var lite bråttom hon skulle hem, men det här tycker jag hon gjorde alldeles fantastiskt. Så här enkelt kan man faktiskt trolla bort en hiskeligt ful kabelkanal och få ut en liten gatlykta istället. Så här var det ballt. Me like, helt klart. Och lite samma formspråk på den där första originallyktan får vi kalla det. Och sen har vi den där. Sen var det rätt stor skillnad att måla den här fula träregeln högst upp. Så nu är den samma färg som det röda. Och sen har vi övervåningen kvar och det. Ja, det blir någon gång i sommar skulle jag tro. Men nu känns det ganska färdigt där nere. Och det var jätteskönt att få bort de vita fula kablarna. Och få det att prata lite samma språk. Det här känns bra. Grymt jobbat Ella. Duktig. Ja, vi trodde vi hade sett allt i bromsväg här på verkstaden. Men här är ännu ett praktexempel. När man snurrar på fälgen här så ser man tydligt att bromsskivan står faktiskt still innanför. Och vrider vi då runt så vi kollar på insidan här, ja, då ser man faktiskt att halva bromsskivan är helt borta. Så det är själva ventilationskanalen vi ser. Och det har gått så långt som den har släppt från navet. Galet illa. Tjingeling! Jaha, och vad är det nu då? Johan, nu får du förklara. Vad håller du på med? Ska du lacka sådana här ögonbryn på bilen? Ja, så lite. Ja, men det är ju snyggt. Det är ju superhårt. Ja. Nej, men det här kan man nästan tänka sig att det är lite dålig ljusbild, va? Ja. Var det en besiktningstvåa på den här, eller? Jag vet faktiskt inte. Men jag tror sannolikt. Det. Nya i slutsiffra, så ja, den är nog. Men du tänkte egentligen visa hur man polerar det där, helt enkelt. Det stämmer. Och här blir värsta kitten. Ja. Massa fräna grejer. Mm. Men vi ska inte köra vinkelharri och lamellskiva som första läge, eller? Nej. Nej. Det fegar lite. Ja. Men extra fine plus. Sen, jag såg ju här på maskinen. Det här tyckte jag var coolt. Ser ni att det står L och H där? Då är det ju left och så är höger. Eller så är det low beam och high beam. Så då täcker vi upp hela halvljus på bägge sidor. Det här borde ju bli kanon. Börjar du med halvljus eller p-ljus? Ja, halvljus börjar vi med. Kanon. Mm. Hörru, om du kör det så drar jag till posten och så ska vi se hur långt det kommer när jag är tillbaks. Ja. Jag vill aldrig köra på posten, va? Postnord. Postnord, ja, vi säger det. Grymt. Ja. Se snart. Ja, vi. Ska vi se om det blir någon skillnad på det här. Ser lite jassa ut.
Det ser lite jassa ut. Men det här blir nog snudd på skick som nytt skulle jag vilja påstå. Och det säger jag helt utan erfarenhet av gjort det själv. Men jag har en duktig mekaniker som löser åt mig. Så vi återkopplar väl om en halvtimme för att se om mina lyktan kanske börjar likna något. Häng med! Ja, Johan, du hade ju redan gjort ett par steg här. Du hade slipa, sa du? Ja, först torrslipa med 600. Ja. Sen våtslipa med 1000 och 3000. Oj! Jo, jag tror... Jo, 1000 och 3000, ja. 3000 och 3000. Och man ser ju faktiskt redan nu så börjar ju hända grejer. Ja. Nu ser man ju glödlampan där inne, det gjorde man inte nyss. Och vad tänkte du ställa till med nu då? Nu ska vi polera med första steget. Får du köra den gröna linjen på den? Ja. Är det en oscilliserande eller bara en roterande? Vanlig roterande. Vanlig roterande. Då tycker jag vi gör ett försök. Ja. Tänkte du hysta på lite tandkräm på den där, eller? Ja. Ja. Lite grann här ska vi försöka. En halv liter borde räcka tycker jag. Ja. Den är tom. Ja. Känner du pressen nu? Nej, kolla. Så. En liten klick där. Ett dubbelklick är det som gäller. Dubbelklick. Men ena klicken var lite större där. Ja, det kanske funkar ändå. Ja, där. Nu byter de plats. Ja, men då kör vi. Spännande. Ja. Nu går ut lite här. Ja, du kör så istället för att trycka på knappen. Ja, det är så. Så där, kolla nu. Ja, jag tycker det har varit lite immig. Ja, nu kör vi då. Ja, kör på. Fort stor skillnad. Ja. Och nu ska man göra det här i några steg till då, eller? Ja, kör man lite mer medel, sen ska man göra sista steget där. Extra fine plus. Ja. Men det är en jäkla skillnad, den där är extrem och den där är plus. Ja. Så jag kom där. Det är extrem plus då sen. Ja. Ja. Nej, men det här blir så skick som nytt. Ja. Och det här funkar väl på alla bilar med plastrollkastare? Det stämmer. Grymt. Hörru, kör på. Ja. Ja, här har vi då första poleringssteget på ena strålkastaren. Och så jämför vi den med den andra strålkastaren som bara är våtslipad. Det är ju redan en bra nattskillnad. Jävligt bra. Har du varit på tandkrämen igen? Men nu var det gul... Det här var lite... Det här är till och med så jag begriper. Gul kork, gul dyna. Ja. Grön kors, grön dyna. Det är lite logik i det hela. Ja. Och det här var då steg två i polering. Ja. Kötta på, gubbe. Gubbe? Ja, någon gång är det första vi kallar det. Ja. Ett steg närmare den ultimata looken. Dum, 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 dum. Och kom ihåg, den där är redan slipad en gång. Zoom. Wax on, wax off. Vart len nu i alla fall. Vad mysig den var. Ja, kan man gosa med den lite. Och vad hade du kvar att göra på den här nu då? Nu är den här klar. Ja, den är klar, klar. Ja. Men det är inte det gröna liksom. Det blir väl snyggt. Jag gillar det i och för sig. Men... Nej, jag tror vi tar bort det. Ja. Ja, det gör vi. Grymt.